Riksamhället, ja, var det Daniel Andersson jag pratade med? Ja, just det. Ja, och jag ringer här i samband med en stor tävling du deltog i nyligen, Daniel. Ja. Där du kunde vinna lite kontanter då. Vem är det som ringer? Jo, Alexander Hell heter jag. Och jag ringer här för Barnens Bokklubb. Ja. Som är med och sponsrar tävlingen du var med i, Daniel. Det är frågor här. Ja. Vad hette du som alltså, vad hette du som ringde, sa du? Alexander Hell heter jag. Ja. Ja, och du svarade tackade med ett lite fint paket då. Ja. Där du får välja en valfri bok här. Vad sa du? Nej, jag undrar vem det var som ringde. Jo, som sagt, jag ringer här från Barnens Bokklubb och jag heter Alexander Hell. Hej, hej. Ja. I och med att du svarar att du har barnbarn då, Daniel. Ja. Så vill vi ju bjuda på ett fint tackpaket. Ja, jag har yngsta är 4 och sen har jag en på 5. Mm. Och den första boken vi har här är då Känner du Pippi? Nej, det gör jag inte. Nej, men boken heter så. Vad heter boken? Boken heter Känner du Pippi? Nej, det gör jag inte. Jag kluriga Pippi-pissen då. Ja. Vem får du säga att min fru är inte hemma? Ja, okej. Okay. Ja, får vi tacka då, Daniel? Nej, för jag undrar vem det var som ringde. Ja, nej, som sagt, jag heter Alexander Hell. Ja. Ja, men vi får tacka då, Daniel. Ja. Hej då.